Välkomna till repriseringen av programmet Mannhem och CMB sjunger in våren. Som en följd av coronapandemin så sker det inte någon insjungning av våren på Värmlands museums trappa i år. En tradition som har varit obruten i många år. Men för att hålla liv i en fin tradition så visar vi nu på Glimt TV i samarbete med sångföreningen Mannhem istället programmet från 2018. Varsågoda. Programmet presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets hus. Ja, välkomna till Glimt TV:s sändning ifrån Värmlands museums trappa här, insjungning av våren, och vi ska få höra manskörer ifrån CMB och Mannhem. Med mig har jag Erik Rynnefors, körledare. Hur länge har du hållit på med detta? Ja, alltså jag flyttade ju hit till Karlstad 84 och var ju med och startade upp sällskapet CMB i januari 85. Och sen var vi med direkt då ihop med Mannhem, som hade sjungit i många herrans år här då, redan den våren. Så jag gör faktiskt mitt 34:e valborgsfirande på samma plats, samma sånger i samma ordning nästan också. Så det är tradition. Hur länge har det hållit på den här traditionen? Jag kan inte svara exakt årtal, men sångföreningen Mannhem bildades 1890 på Herrhagen, och man sjöng uppe vid vattentornet, och man har också sjungit på Tingvalla, den trappen och så. Men det är väldigt många år som man även sjöng på den gamla trappen här på Värmlands museum. Så att det är, jag vågar påstå att det är säkert över 100 år. Och det kommer att bli en jättestor kör. Ja, alltså Mannhem är ju närmare 60 och sen är CMB 25-30 ungefär aktiva. Men sen har de ett system där man kommer tillbaka som exil, och många kommer då och är med här på trappan varje år som flyttfåglar som kommer tillbaka. Och vi har också några ytterligare kanske. Så att mellan, ja, jag tror att någonstans runt 90 sångare kommer det vara som brister ut här i vintern rasat. Är det favoritlåten, eller vilken har du som favorit? Nej, alltså jag tycker ju själv att får man klämma i som i glas och som fågeln med ett riktigt slutakkord där, det blir man ju glad, och det är en framtidstro i den. Sen är det ju motsatsen, är ju Blommande sköna dalar då, som är väldigt, väldigt stillsam och med härliga akkord i, och jag vet ju att det är många i publiken som uppskattar kanske när manskör, när man är så många, sjunger svagt. Får de själva välja så vill de allt manskör. Det är manligt, härligt och starkt brukar de. Så vi bjuder på båda delarna. Så att, och sen åker vi vidare till Marbergsskogen och gör samma program i princip där. Det är de två stationerna, och ja, sen är det en extra insats här på Bishop Arms för de som håller ut där senare ikväll. Ja, så det blir sjungning hela kvällen? Ja, och CMB-studenterna, de kör ju runt sen hela natten och så. Det har jag själv också gjort under ett antal år, och det har ju sin tjusning. Nej, Mannhem har ju också den här att vi har ju en stor vårkonsert framför oss, och det är den 20 maj. Och det är ju något som vi måste fortsätta med och förbereda. Och den kommer ni få se i Glimt TV också så småningom här. Ja, men, ja precis. Ja, det är från Sundstaulan, och vi har ju norska gäster som är fantastiskt bra och stora i Norge, men som vi inte känner till här i Karlstad. Nordic Tenors. Det blir både opera och Sven-Ingvars och humor och manskör. Nu ska vi ta och prata med några utav dina körmedlemmar också. Nu står jag här med en gammal man som har varit med länge i manskören. Vilken kör är det du tillhör? Det är sångföreningen Mannhem. Mm. Där har jag varit medlem nu i 53 år. Det är 53 året i rad som jag står på trappan. Vad heter du? Sören Grönqvist. Mm. Varför började du i manskör? Ja, det var ju så att när jag kom till stan här så fick jag anställning på dåvarande KMV, som det hette, numera Valmet. Och där hade de på tjänstemannasidan en manskör. Och ibland de medlemmarna var det flera stycken som sjöng i Mannhem.
Så de värmar mig till Mannheim och sen blir jag kvar. Vad tycker du om de här traditionerna om att sjunga vårsången? Och... Ja, men det är ju heligt. Absolut. Det känns ju att, nu känns det väl inte idag att det är vår, men annars så lever man väl upp lite grann. Vi klarar oss från regn, tror jag. Ja, det kommer senare. Ja. Så det, nej, men jag har ju bott i skogar i många år och det var jag också med i den kören så länge den levde. Så att, det har varit en del sång genom åren. En bra och trevlig hobby, tycker jag. Hur många sådana här vårkonserter har du gjort då? Ja, det är 53 gånger nu jag står här. Ja. Det är lite häftigt, tycker jag. Det, den som kommer närmast efter mig tror jag ligger på, ja, vad är det, någonstans mellan 20-25, så jag är väl mer än dubbelt så gammal som den som kommer efter mig. Så att, ja, men den kanske är lite unik i manskurs sammanhang i Sverige. Det är väl inte så många som har sjungit så länge, tror jag. Men det låter bra. Ja, det är härligt. Jag fortsätter så länge jag önskar. Vi får väl se hur länge hälsan står i en bi, vet du. En känner väl kanske att den sjunger lite på sista versen, men den får väl göra så gott den kan. Bra. Tack så bra. Tack så bra. Vinden rasar typ av våra fjällar, rivans blom och svälta ner och dö. Himlen ler i vårens ljusa källar, solen kysser liv i skog och sjö. Snart är sommaren här i burkur vågor, gullglada kasur skiftande. Liga ängarna i dagens lågor, bak i lugn dansa källor ner. Snart är sommaren här i purpurvågor, guldlöda gasur skiftande. Liga ängar ner i dagens lågor, och i lugnen dansa källor ner. Ja, jag kommer hälsing glada vindar, ut till landet, ut till fåglar ner. Att jag älskar dem till björk och lind, när sjö och berg jag vill dem återse. Sillen är som i min barndomstunder, följa bäckens dans till klara sjö. Trastet som i furu skogens lunder, vattenfågens lek i fjärd och gö. Sillen är som i min barndomstunder, följa bäckens dans till klara sjö. Rasten sång i furu skogens lönder, vattenfågens lekning fjärr och ö. Tack så jättemycket. Ja, ni får hålla igång. Klappa ordentligt medans... mellan sångerna här. Det är ju, man kan ju inte säga att det är någon varm vårkväll. Och det är väl då de här sångerna kanske behövs tillsammans med fantasi. Kan ni se framför er hur den härliga majsolen ler redan imorgon? Har ni tittat på väderleksrapporten så förstår ni att det är inte så. Men låt oss hoppas på månaden maj och att det blir mycket majsol. Efter det så kommer vi även att hoppas på lite vårligare vindar än vad vi har just nu. Så vi sjunger om den härliga majsolen och de vårliga vindarna. Sin doft har blommat ger.
Imorgon klockan 18.15, då är det tradition. Lunds studentsångförening sjunger in våren nere i Lund. Och i någon av låtarna så är det ju en hund som skäller. Hör till traditionen, man ska släppa upp en ballong vid något tillfälle och så. Så har det varit i många herrans år där. I år var det tanken från SVT att man skulle sluta sända det där. Och till min glädje så blev det en tittarstorm värd namnet. Så bara på någon dag så kom man ju fram till det kloka beslutet. Nej, men vi får nog lyssna på vad folket vill ha. Och sända i år igen. Då hade vi redan vidtalat Glimt-TV. För vi tyckte det var en lysande idé. Om inte SVT sänder ifrån Lund, då sänder vi från Karlstad. Streamar ut och sänder här. Det är det som pågår precis just nu. Så att om ni... Ni behöver inte vända er om, ni syns ändå. Men ni kan gå in, komma hem sen i värmen och kanske se det en gång till. Ja. Vi är väldigt glada för samarbetet med Magnus Westlund och Glimt-TV. Och det är en rolig grej att anledningen var att SVT skulle lägga ner. Nu så ska vi ta och sjunga det vi ser framför oss. Över nejden. Skönhet glimmar. Ta till er det. Och efter det så... Ja, jag tar en särskild presentation om den. Vi tar den här först. Blicknad av
Lät det bra? Det var inte för svagt. Nej. Vi har hjälp av Markus Wernhoff. Det är en trygghet för mig att veta att jag har en ljudkille som kan hantera och återge när vi försöker sjunga så här svagt och stillsamt. Ja, tack så mycket Markus. Vi är nöjda här framme också. Ännu nöjdare blir de nu när de ska få sjunga lite starkare, klämma i. Men, och det ska de få göra, och efter det så vill jag hälsa då Lind Sönsterbö Mossberg från, hon är verksamhetsledare på Deje gamla kraftstation, kulturcafé, och hon kommer att hålla dagens vårtal här, och hon välkomnas av kören med glad såsom fågeln i morgonstunden. Glad som fågeln i morgonstunden, hälsar jag våren i friska natur. Lärkan vid Saren och trasten i lunden, äran på åkern och orren i ful. Glad som fågeln i morgonstunden, hälsar jag våren i friska natur. Lärkan vid Saren och trasten i lunden, äran på åkern och orren i ful. Silver silvrande veckarna små, hoppa och slå, hoppa och slå. Vänliga armar till duvor och stenar, ser hur det spritter i buskar och grenar, av liv och av dans, av liv och av dans, i den härliga vårsolens glans. Ser hur silvrade veckarna små, hoppa och slå, hoppa och slå. Armar i tubor och stenar, se hur det splitter i buskar och grenar, av liv och av dans, av liv och av dans, i den härliga vårsolens glans, i den härliga vår. Strålar som värmer mot kinden så skönt, och isen som släpper på älven. Gator som sopas och skräp som ska plockas, och kärlossning ute på vägen. Hästar som fäller och leriga backar, och katten som njuter i solen. Hönorna värper och björkarna knoppas, och vårvinden susar i träden. Pelagoner som vaknar och krokus som blommar, och däcken ska bytas på bilen. Fåglar som bäddar och löv som ska krattas, och kaffe och glass på altanen. Det är vårtecken, älskling. Vårtecken. När morgonsolen kittlar huden och säger välkommen. Välkommen till just den här dagen. Då tar vi frukosten ut på trappen nästan varje morgon och firar att just vi har möjligheten att till fullo njuta av allt som våren har att ge. Frukost på trappen med fåglarnas vårsång som ackompanjemang. Det är livet, förstår du. Och det är bara att ta för sig, låta sig beröras, men också röra vid livet självt. Det finns här just nu, runt omkring oss. Rör vid livet och påverka det. Jag möter en morgon igen. Jag möter en morgon, min vän. Se solljus som smyger och tassar på tå. Se solljus jag följer med handen, vill nå. Jag lyssnar på glaset i vårvattendamm. Jag vissar och vaggar en vår i min famn. En isande strimma av skogsluft och älv. En visande dimma av morgonen själv. Jag, Linn, är kulturarbetare
med en förkärlek till hundar och hästar, och jag besitter en galen mix av att vilja organisera kultur samtidigt som den konstnärliga sidan av mig ser möjligheter i det omöjliga. Och den obotliga skaldsjälen låter sig påminna mig om att jag inte får glömma bort att mellan varven utveckla min egen konstart, poesin. Sen barnsben präglad av djupa skogars grantoppshus och den aldrig sinande klarälvspulsen, och med vargen, med dess uppfinningsrikedom och vilda rum inom sig som förebild, sån är jag. Sen några år tillbaka jobbar jag som verksamhetsledare i gamla kraftstationen i Deje. Framförallt konsthall, kulturarena med musik och annat, som på kort tid blivit ett av länets viktigaste och största besöksmål i sin genre. Gamla kraftstationen är kanske näst efter kaffet på trappen då, mitt största tecken på att våren är på ingång. Det är hårt arbete i många månader och sen är det dygnet runt slit i några veckor och sömnkontot ligger på minus. Men gemenskapen bland medarbetarna är så stor och kärleksfull att den faktiskt går att leva på ett bra tag. I lördags öppnade vi för säsongen och uppslutningen var enorm. Kön ringlade sig lång när vi slog upp dörrarna för stor vernissage och säsongstart. Har du inte varit där? Ja, då har du något fantastiskt kvar att uppleva. Som person är jag oftast glad och positiv, målmedveten och fast beslutsam om att min stund på jorden har jag fått för att bidra med något gott. Men medgång och motgång har frontalkrockat gång efter annan och skapat djupa funderingar hos mig. Min väg har kort sagt blivit så krokig att jag sett både döden och livet i vitögat. Min väg har varit krokig och kanske är det just därför som jag har lärt mig ta vara på varje tillfälle av njutning. Vårtecken, älskling, det är vårtecken. Människor kryper ur sina gömslen och borstar den kyliga vintern från kappan. Bleka och något stukad av den kalla årstiden möter vi upp. Eller gör vi det egentligen? Möter vi egentligen upp? Är det bara en klyscha att våren gör något gott med oss? Kommer inte plötsligt alla krav på det perfekta livet åter? Trädgården som ska skötas, bilen som ska bli fin, vårfin, bikinikroppen som snart ska visas upp och så alla grillfester som det ska ordnas med. Och vi har inte tid att bjuda över grannen på en kopp kaffe. Vi har inte tid att stanna upp och prata några ord med mannen vi möter på gatan som alltid ser så olyckligt ensam ut. Vi törs inte fråga, hur mår du? För vi har inte tid att riskera få höra att den olyckliga mannen svarar att det faktiskt inte är så bra. Vi törs inte höra svaret med risken att bli tvungna att agera medmänniskor på riktigt. Vi har helt enkelt inte tid att föreställa oss att livet är något mer än allt det där perfekta. För några år sedan miste vi pappa. Sen mamma. Båda alldeles för tidigt. Sen miste vi vår bästa kompis. Alldeles för tidigt. Och när vi trodde att vi haft nog av elände och sorg för ett tag så miste vi ett vuxet barn i självmord. Erik blev bara 26 år. Erik ville nog inte dö, men han orkade inte leva. Frågorna haglade ner och samvetet ska vi inte prata om. Men så sa vi en dag i taget tills vi lär oss att leva med det här. Sorgen och smärtan, den bär vi alltid. Efter begravningen slutade folk att höra av sig. När vi mötte människor tog de omvägar eller lät bli att fråga hur vi mådde. Jag vill alltid möta upp. Gräsmattan som ska klippas och vinbären som ska plockas får aldrig stå i vägen för att hinna dricka kaffe med grannen. Eller bara stanna upp och prata lite över staketet
och fråga: hur mår du? Och så verkligen mena att du har tid att lyssna på svaret. Oavsett vad svaret blir. För när sola värmer, kaffetår sör en vägga, guldkant på livet. Ta inte allt för givet. Ta inte allt för givet. För när morgonsolen kittlar huden och säger välkommen, ja välkommen till just den här dagen, då vill jag vara med och beröras av livet. Då vill jag röra vid livet självt genom att bidra med något gott och ägna någon i min närhet ett vänligt ord eller en vänlig gest. Vänlighet förresten, det är ett bra ord. Synonymerna är välvilja, hygglighet, tillmötesgående, älskvärdhet, snällhet och godhet. Vänlighet. Hur svårt kan det vara? När jag var barn så satt jag ofta på kökssoffan och samtalade med min farfar. Farfar, han var godheten i egen hög person och klok och förnuftig var han. På väggen bakom kökssoffan hängde en anspråkslös liten tavla i keramik med de här orden: vänlighet föder vänlighet. Jag fascinerades av de där orden och tavlan, men jag förstod nog inte riktigt vad det betydde. Men vi satt där på soffa, farfar och jag frågade om orda på vägga. Samma fråga varendaste dag om disse tre orda på vägga. Och jag läste och frågade igen och tittade på tavla på vägga. Och farfar han svarade gång efter gång, lika vanligt med samma sång. Att om du är snäll emot mig, är jag förstås snäll emot dig. Vi satt där på soffa, farfar och jag lyssnade till klokhet i rösta. För jag tyckte så mö om när han sa, när fint med den varm grova rösta. Och jag lyssnade och frågade igen och väntade på svar från den åldrande rösta. Och farfar han svarade gång efter gång, lika vanligt med samma sång. Att om du är snäll emot mig, är jag förstås snäll emot dig. Och nu ska vi se om hela det här folkhavet kan vara med och säga det, tänkte jag. För farfar han svarade gång efter gång, lika vanligt med samma sång. Är ni med nu då? Att om du är snäll emot mig, är jag förstås snäll emot dig. En gång till. För om du är snäll emot mig, är jag förstås snäll emot dig. Vårtecken, älskling, vårtecken. Du hämtar påtår och sen tar du min hand hårt. Värmen i din hand är lika stark som vårsolen och kaffet smakar perfekt. Och solstrålar når min kind och jag känner precis det där som adicken på junibacken beskriver så bra på valborgsmässoafton. Jag känner livet i mig. Jag önskar oss alla mod och tid att vara lite mer vänliga och möta medmänniskor med sol och kaffe. Och låt oss alla beröras av valborgsmässoafton 2018 och livet som årstiden bär med sig genom att tillsammans utbringa ett fyrfaldigt leve för våren. Den leve! Hurra! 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 Ta och rör om lite grann och sen ytterligare en applåd för det här fantastiska talet. Den här. Ja. Och är så bra att bli i alla.
segervara och tack för sist reson. Och kärringar går om böger och ranterskött i börsken och kackler öm i fjol. Sonja kommer syna, som sörre kommer syna, det löfter gött och hej. Sonja kommer chansa, så Sonja kommer chansa, så ändra lägger ej. Det finns inget annat att sjunga efter en poet med poesi här än Gustav Frödings En liten låt om våren. Ja, det är två körer, sällskapet CMB och sångföreningen Mannhem, och så några stycken som har varit med i någon av körerna och kommit tillbaka just idag. Och vi är väldigt stolta över den här traditionen att här i Karlstad ställa en sån här stor kraftfull kör på benen. Och det är inga proffs, utan det är ju amatörer. Man kan prata om musiker, så kan man prata om musikanter. Det kommer från hjärtat, var en bra låt med Sven-Ingvars, eller är en bra låt. Nu ska vi beskriva det, de här glada musikanterna som är ute och spatserar i vårsolen. Och efter det så kommer då den som jag själv kanske uppskattar allra mest. Jag vet att jag delade med väldigt många, nämligen Under en och syren blommande sköna dalar. Hur skönt det där i skogen på i morgonsolens glans marschera, med skogens fångar höras slå, vi börjar strax ackompanjera. Hör hornets glans, hör hornets glans, går vitt omkring, går vitt omkring, går väg där i större med diamanter. Vi är om musikär, om musikanter över hela jordens ring. Vi är om och tra musikanter. Ja, den är vår, ja, den är vår, ja, hela jordens ring. Hur skönt det där i skogen få i morgonsolens glans marschera, när skogens fångar höras slå, vi börjar strax ackompanjera. Hör hornets glans, hör hornets glans, går vitt omkring, går vitt omkring, går väg med diamanter, med diamanter. Vi är om musikär, om muntra musikär, musikanter och vår hela jordens ring. Vi är om muntra musikär, ja, musikär, och den är vår. Ja, den är vår, ja, hela jordens frid.
i skogen, om i min sida sjung. Skogen är evigt trogen, våren är evigt tung. Livet förgår som kvällens fläkt, evig är vårens andedräkt. Om du vinden i skogen, kom vid din sida sjung. Blommande sköna Jag kan inte låta bli det här, favoritrepris. Men eftersom det sänds i tv också nu tänkte jag, du kanske det har några som inte har hört det. Men det var ju faktiskt så att det var en skribent här i en av våra lokala tidningar som på allvar gick ut och uppmanade folk att hålla både hundar och barn inomhus på Valborg. För att den här traditionen att skjuta med gevär och få bort allt oknytt, allt ont i naturen. De som vårdar den traditionen idag, det är manskörer som står och vrålar och skriker i en buske. Och det där kan vara skadligt både för hundar och för barn. Och jag tycker väl när vi har sjungit det här att det är inte alltid vi skriker lika mycket i alla fall. Nu ska de få visa prov på det här, ett litet vrål, ett vårskrik, alla Ronja nästan, när vi sjunger Hulda vår, välkommen åter. Hulda vår, välkommen åter, med din blomd och sol och sång. Skogen vid sin famn upplåter för det friska vindars språng. Skogen vid sin famn upplåter för det friska vindars språng. Hör att skönen får att kvittra, till vår blommor hänga kvittra. Hör att skönen får att kvittra, till vår blomma hänga kvittra. Och av fröjor hjärta slår. Vad hjärta slår, eldig, eldig, glada vår. Ja, vad fröjd, vad hjärta slår. Ja, vad fröjd, vad hjärta slår. Eld och eldig, glada vår. Eldig, glada. Jajamän. Vill ni höra mer av oss? Ja. Då kan ni ta och gå och åka till Majbergsskogen. Där blir det samma sånger ungefär, 19.30. Men det kanske är att vara väl ambitiös. Och kanske att jag tror lite för mycket om er, att ni skulle stå ut med ett likadant pass. Så varför inte vänta några veckor? Fredagen den 18 maj har
sällskapet CMB och Sötlig kör vårkonsert i Aula Magna. Två dagar senare och dubbla konserter med sångföreningen Mannhem och de nordiska grannarna Nordic Tenors, tre tenorer. Vi har satsat på att körsång ska vara en fröjd för ögat. Och istället för att ta tre gamla tjocka farbröder från Italien så har vi tagit tre norska gutter som ser riktigt bra ut. Och låter ännu bättre. Men det är om några veckor. Passa på och njut av månaden maj så ses vi igen. Här kommer den. Tack för idag. Sköna maj, välkommen till vår bygd igen. Sköna maj, välkommen, våra lekars vän. Känslans gula flamma, känslans gula flamma väcktes vid din ljusning. Jo, vår och skyliga stamma, kärlek och förtjusning. Sköna maj, välkommen, våra lekars vän. Känslans gula flamma, känslans gula flamma väcktes vid din ljusning. Nu är lunden sköter och blommans blomma stoppar stiga dig till möte. Till väldigt glada och stiga dig till mötet, till väldigt glada och förhåll. Låt ditt sakta, sakta, sessa, friska, sessa, friska, rösa, till din ära, till din nära, så att du på våra silverbäckar. Sköna maj, välkommen, våra lekars vän. Känslans gula flamma, känslans gula flamma väcktes i din ljusning. Jord och skyliga stamma, kärlek och förtjusning. Sorgens vill för våren, glädjen ler ur tåren. Sköna maj, välkommen bygd igen. Sköna maj, välkommen, våra lekars vän. Känslans gula flamma, känslans gula flamma väcktes vid din ljusning. Hör med tacksamt unga Yeah.
Programmet presenteras i samarbete med Skoghalls Folkets Hus.